Jag kör den här nu. Men jag healar ju! Ja, sorry. Jag är bakom fyra pass. Du säger ingenting till mig. Nej, ja, just det, du vill ju ha den ju. du kan få en grön skal. Eller så en grön skal, ja. Det brukar du säga. En grön ar. Nej, jag har en grön. Okej. Okay. Hade du haft en grön skal så hade jag gärna tagit den. Ja, men det är ju det du brukar säga. Nej. Jo, du har sagt det. Nu ska vi inte ljuga. Vill du ha... Nej, det vill du inte. Jag tar den själv. Bästa. Vad var det för något? En grön... Eller en stor pot. Ja, jag trodde det. För då tar jag min egen. Ska alltid ha med liv i mig. Men det måste ju varit mer folk här. Tycker du? Men kom så springer vi till macken. Haha, ska vi ta dem nu? Oh, kista. Oj. Stor pott. Oj. Glad bumbo. Ja, nu ska vi till macken. Om du kanske lägger ihop att två stora pots och ett medkick, kanske du kan resa mig. Ja, ska jag fundera på det. Och dansa en konstig dans. Konstig dans? Ja, så här regndans typ. Jaha, ja, den dansen har jag inte, tror jag. Hur många stationer var det man skulle gå till? Tre i samma game. Okej. Okay. Jag blev osäker för jag var på första nu. Jo, jag var vi sprang inne. Igenom det. Ja, men nu har vi ett dropp här i vägen. Skjuter vi ner det där åt någon annan nu? Ja, men det kallas att baita. Ja, i och för sig. Vi lockar dit dem bara. Tro. Fancy. Vad var det för något? En grenad, kanske? Oj. Och impulsgrenad. Oh! Nej, en stor pott till. Jaha, ska jag bära dem innan? Nej, jag tänkte om du dricker då. Ja, du... Den är precis nog ett dropp till över. Nej, den är typ tillbaka där vi kommer från. Ja. Vi placerar inte. Menar du att vi ska ner till grisen nu, eller? Nej, inte i fotbollsplanen. Ja, just det. Sen är du klar. Är det inte dit Dimmer brukar springa? Nej. I fotbollsplan. Nej. Jag tar min impulsgrenad och går till fotbollsplan. Oh, jäklar. Här kommer Bumbo. Ja. Puff. Då är det folk. Ja, och det är folk här fortfarande. Okej. Okay. Baksida, där vi kom. Sätt mitt HP. Det är högt. Och han laddar machine gun. Här ligger ju lite smått och gott. Ja, de här pottarna vi snackade om. Ja, här är två faktiskt. Jag tänker ju ta en i alla fall. Jaws har också, så att det är lugnt. Ta en till. Här. Ja. Passa på att medda lite emellan också. Ja, det tycker jag du är helt rätt i. Det tycker jag ser ett litet tjockan där borta jag vill ha. Så pass? Mm.
Har vi uppe lika många kills nu eller? Två. Åh, oh, jag måste ta screenshot. Jag med kills. Det var någon som tog ner den här kistan här uppe. Jaha, men de har inte öppnat eller vad? Jo, alltså de sköt sönder ballongen nu. Jaha. Nu ska vi se, vart har vi dig? Det har vi där borta. De en launchpadare på baksidan tilter och en uppe på kullen. Någon är bakom mig. Ja. Det är på mitt bomb. Relativt close. Han är vid grinden. Eller, nej, det är mer än en. En är på taket och en är vid muren. Där nere. En är taggad. Ja, och båda är taggade. De är tre här vid. Kan komma folk till höger om den nu. Åh, jag höll på att ramla ner hålet. En knockad. Härligt. En är där borta vid dig. I han hörnet här typ. Lampen. Nej, han sprang in. Inte. Sen var en bakom själva den... Två knockar där inne. Härligt. Är det en sista någonstans? In hos mig. Knockar också. Det är kul att spela med det som sagt ibland. Ja. jag har en pott till dig. Nice. Och en minus. Jag sa över en mer nu. Ja, men jag sa ju att du skulle ta screenshotet förut. Glömde du det? Eller gjorde du det? Jag har till och med bildbevis på en match när jag vinner, när vi vinner och jag har med kidsen. Ja, du har det. Oh, du tog ett impuls i grenaden. Låg den till där, menar du? Jag låg två till, tror jag. What? Var det inte två? Det var tre till och med. Nej, men hur kunde jag missa det? Ja, det undrar jag med. Du är inte sjuk eller någonting, va? Nej, inte vad jag vet. Nej, bra. Det är en bas northeast där det är folk. Jaha, men då? Har du hört talas om... Det gick ju inte. Mer en jump här i marken. Har du hört talas om det? Har du talas om såna här saker? Jag kör en här nu. Men jag healar ju! Ja, sorry. Jag är bakom fyra pass. En är knockad. Ja, jag fick två. Tror jag. Eller tre. Jag fick en. Åh, oh, ringen! Ringen! Okej, okay. Den är precis här. Ja, men vi är innanför. Ja, jag behöver heals. Det är ju en legendary scar där i alla fall. Oh, oh, oh. Okej. Okay. Demon, såg du min, mitt skott där? Nej. Hörru du, jag har två jumper. Säg vart du ska. Ja, jag har en också. Jag tror... Det låg medpack där borta, Jumbo. Ja, men jag har inte plats för att ta det. Okej. Okay. Jag tror de andra var uppe på berget här, eller bakom det berget. Ja, vänta, jag vill ta en slök bara så att få fullt liv. Ja, jag springer bara upp och lootar här. Nej, spring! Spring! Använd jump pad, eller impuls. Här kommer Jumbo. Ja. Den där slöpen har ju mycket nytt utav. Jag vet inte var de är nu, du. Inte jag heller, du. Jo. En är där borta. Men han var själv, tror jag. Och det är en lama där uppe. Och den vill du ha, erkänn. Det står en lama där uppe på berget.
Är du, de är med där borta tror jag. Ska du launchpadda eller? Nej, jag tänkte jag skulle bygga lite så att vi inte blir flankade från någon annanstans. Tack. Ett varv till va? Hoppas jag. Vart jag ens ställer mig så blir jag i vägen känner jag. Nej då. De är uppe på kullen. Jag hoppar ner från kullen. Han är headshotad. Han är träffad ännu mer, ärligt. Kusil, öva. Nej, det tycker jag inte. Jag träffade ändå en del. Det är fortfarande den personen kvar där borta. Jag bara jävlas. Om ni träffar han så går det bättre. Jag har träffat det är en uppe på berget också, bara så ni vet. En uppe på berget. Axel har inte någon sniper. Han är träffad. Han är träffad igen. Han är träffad igen. Är det yours? Sorry. Det lär vara sista han är, där borta. Han är vid det trädet igen. Där. Nej, nice! Skutt! Skutt! Nej, det gick inte skuttan. Juhu! Gött! Wee. Är det nu? Bra spelat, Jumbo!